linjen, två Land och Kropp kommer tillbaka i andra spår. Nummer 7 Alexis eller två Land och Kropp som närmar sig hastigt här den sista biten. Det blir Vejo, två Land och Kropp. Månadens häst i maj månad är Orlando Croft, Vejo Heiskanens Fux, som jag sett under längre tid på Åby göra riktigt bra prestationer. Vejo, när du fick in hästen i träningen, trodde du att det fanns så mycket utveckling i honom? Ja, det visste jag inte riktigt, men hästen var bra i Finland också. Han hade visat kapacitet, men han hade kalperat mycket. Vad är det du har gjort som har funkat så bra på honom? Jag kan säga att han har blivit lite äldre och klokare att koncentrera sig bättre på uppgifter. Orlando Croft är inte i Göteborg just nu. Han är på väg till Finland. Berätta vad han ska göra där. Ja, han ska starta på lördag i semifinal i Suurhollola-loppet. Det är stor lopp i finskfödda hästarna. Det är första pris i finalen, 110 000 euro. Hur går det för honom där? Ja, han fick spå 6, att det hade kunnat vara bättre. Men hästen är i alla fall i fin form och jag hoppas på att han går i alla fall till final. Hur känns det att komma tillbaka till Finland och köra storlopp då? Ja, det brukar vara där varje år. Att det känns bara bra. Grattis till detta. Tack.